Här. Snyggnäs. Mock på en healer där bak. Det var healer. Nej, fan skit. Mobbysan. Skit på mig bak, jag med. Var det inte troller, hade tagit. Banktorg på Ragge. Spräng typ mig om du kan. Mockar inte upp det lite. Jag troll på. Ja men slämma det. Slämma det. Jag skall den på mig bak. Han är riktigt jobbande och det sista då. Bägge healers är fria nu och Warlock är långt tillbaka. Jag är slammad. Troll på Fridolina. Warlocken flyr. Fegt. Norrut. Ja, oh, fy fan vad ägda. Fett. Jag vet, Pet. Ja, oh, snyggt, Sego. Sjukt impad. Ja, oh, inte rappan nu. TV på Ragge. Fint, Pet. Nu är vi min trapp där igen. En britt om flyr, sydväst. Kan jag ta söderut? Upp med svamp. Ah shit. CMC. Ja. Du är snärad. Savage på Ragge. Ah, jag har två på mig, massa. Jag vill ha lite guard. God. Snack. Ja. Jag fick inte iväg den innan. Rota där. Så. Exakt. Har inte. 3, 2, 1, sås. Spring söderut. Ah shit. Stunnad. Ta den här, du vet den här. Gå för den stunnad. Och så också. De drar. Vad fan var det som drog? Brissan. Brissan. Kom igen, döda dem. Nu har vi bra. Trollflammen är stunnad. Healer långt fram.
Så det går bort. Jag har healen. Frost är slammad. Ja. Beden är jobbig. Ni har ju sightat beden. Grå kom tätt på mig långt bak. Ja, torrt. Dorf drar långt ist. Rota kommer vart. Ja, där måste vi ta den där bort. Vi håller på och sticker upp så jagar vi kappan så. Inte göra dumt här bara. Är det sista som är kvar där? Ja, det är den här jävla warrior. Ta. Så. Stick upp så drar vi efter Dorfen. Skitsnyggt fightat. Dragga i sidan på oss. Jag ser. Fortsätt norrut. Vad undrar du? Slammad hållar. Mässa dem. Ah, shit. Säg CM istället. Fortsätt bort bara. Rota mer. Nej, fan. Add på mig i sidan. Jag ser dem, jag ser. Adda på oss. Kuken vad de addar på mig. Norrut. 3, 2, 1, sås. Kör norrut. Fortsätt bort. Hur fan har vi fått... Fortsätt bort norr. Bort. Bort därifrån nu om du kan. Vissan, du måste också röra på dig. Det här har vi ju bra i. Jag slammad. Det är stunden. Fortsätt bort nu. Håll koll på vart gruppen är så att du inte går och dör. Jävlar vad snabbt till. En healer är jättelångt fram. Ni är med bort norr här. Ni känns helt utspridda. Men vi är med. Bra. Tryck på då. Dwarf på något liksom. Ja, jag gillar det. Sprid ut er mer. Med CM, CM. Kan inte. Jag har en perch nere. Perch nere. Ja, jag sitter långt i 10 sekunder. Tack. Tack. Fan, stund. Fokus på middarna nu hela tiden. Fram då. Frost alfa snammar. Come on. Han är död. Alltså mer fokus på mid. Kommer. Okej, kommer. In bakom träder också. Ja, sänka i taget. Jag mockar. Ja. Nu har jag mockat inte rappt allt här. Nej, han dog. Jag är långt fram, kom igen, tryck på. Tryck på middarna. Ta frostalfen som står långt bak, den healar här. Till höger om er. Är du med? Jag spammar rot på honom. Rotad. Slammad. Mera mitt, mera vänster, full grupp. Nu har jag något på mig. Jag vänder. Ah, fucking grupp. Jag missade mig upp. Bort därifrån, sig gå. Jag måste in i skogen. Fan, väster ut alltså.
Ja, jag vet inte vad vi ska göra. Ingen sås. Spring igenom nordist. Jag är mässad. Nordist? Vi blir helt macka där. Ja. CM, CM. Gå in i skogen om du röra på dig. Sego, Sego. Ja. CM, CM. Ragge, fint att röra på dig. På mig, men jag har frågor på mig bakom nu. Er. Almerna går på oss. Jag har fyra tanks efter mig till höger. Efter mig till höger. Ja, för mig det. Ragge då. Sorry Ragge, jag har vissa där totalt. I noticed. Det där med kajtningen in i skogen var inte så jävla lyckat för mig. Jag sprang väster och så menade du öster. Okej. Ja men alltså där var ju middarna ju, så det var ju bara ett ställe att gå till. Det var ju in i skogen här.